igångsättning där. Och halvhalt. Och så rätar upp och kommer ner lite djupare i sadeln bara. Och slappnar av. Våga lätta över tygen. Sänk nacken lite. Och så lätta i handen. Sen går det utan ingen motstånd. Bra. Har vi lagt framåt lite till. Och lätt i handen. Bra. Fint. Och så stäm av den där traven. Så han inte ger sig iväg. Bara för att vi har lite större trav. Lätta i handen. Våga bjuda om på tygen lite. Men även lite och lätta ut. Och så just sådär. Lite mer fram där. Lite mer trav. Bra, lite volt till volten. Ta inte så mycket tygen utan bara lätta ur handen. Så lätta in handen lite. Där. Och så är det över en skrift. Ja, och bra. Fram, framåt. Där. Ner lite i högertygen så du kan lätta ur innerhanden sen. Kan du bara rida halva långsidan ner till vänsterrösten för att se. Och en övergång till skritt i. Och skritt där. Och ställ vänster. Och trav igen. Oj. Kan du byta varv där nästan? Lite mera framåt. Släpp fram nosen lite. Låg nacke och släpp fram näsan lite. Halvhalt. Ställ till höger. Inte rätta ut sig. Där ja. Lite höger ställ. Du gör det där minnet. Där ja. Jättefint. Så kanske du kan lätta ur. Ja, vi får volta här först. Släpp tygen lite. Tillbaka med axeln så att du kan släppa ur handen och rida med sätet istället. Så det är inte för nära sargen där ute. Högerhanden till höger. Då kan du trava lite till, sänka nacken lite. Gör en liten volt i volten där. Behåll ställningen. Lätt i handen. Runt till höger nu ute. Högerhanden på högersidan. Rida om högerhanden. Där. Stämmer bara av med halvhalter. Så börjar du för i kanten där. Utan att hamna med bågarna på väggen eller kroppen på väggen kan du rida lite rakt fram höger där. Där ja. Lite mer fram lite där nu. Framåt, sänk höger axeln, lite armen. Lite mera trav. Kan du lägga in volter i det där övergången till skritt också? Fin där. Lite mer trav dessa. Inte hastigare men lite större. Liksom lite mer bjudning, lite större frid. Och så stämmer du av och lättar. Stäm av och lättar. Tänk framåt. Högerställ. Och volt. Bra där. Och så lätta handen. Bjuder dem på tygen i volten. Och så lite mer trav. Putta igång lite. Bra skritt. Högerställ. Duktigt. Trav i öppna. Styr med högerfoten lite mot vänstertygen där. Och trava. Oj, inte tvära så mycket. Och så lägger du volten ner. Och så bjuder du dem på innertygen lite. Ja. Och skritt. Låg hand, låg axel. Inte tvära så mycket. Trava. Och plocka lite mot vänstertygen. Precis, ja. Så bra. Inte alls tråkigt. Lägger in
volten långsidan ner. Hitta lite större trav i öppnan. Innerskänken loss, innerhanden. Korta högertygen lite, så handen mer framför det där. Och du kan släppa ur den lite. Inte håller fast på den hården. Lite mer trav. Den kommer lite bättre genom ryggen. Lite på lite mer. Skritt. Och så med axlarna fram när han drar dig fram så Tessa. Sitt kvar, trava. Ja då. Och så hittar du lite större travvolt direkt där nu. Och så lätta in i handen. Tänka framåt. Ja. Skritt. Trav. Loss till höger. Bra volt. Lätta handen, bjuda på tygen. Ja. Ställ och ställ, just det. Trava. Trava lite fram. Lägg ett varv på volten där nere. Trava igång lite bättre. Lätt innerhand, trava. Där ja. Kommer du skänkelvikt i diagonalen? Ja. Se med nacken lite så. Slappna av. Bjuder på tygen där också. Ja, kommer fram på volten här. Sträck upp bak axeln lite till, in mot svanken, trava lite till där då. Bjud på framåt. Precis. Jag tar bjudning i yttersidan så han får ju med det vet du. Ja, han är jätteduktig. Och så tänker jag här, kan du hålla traven. Så skvärar du direkt, där med bogarna till vänster. Skvära direkt från väggen. Där, ner med nacken lite. Ta med höger bak. Där får du skvära lite till. Vänstertygen, höger skänkel. Där ja, lite till. Just det. Ett varv på volten. Trycka på framåt. Lite slägg, låg nacke. Få lite större travsteg. Lite snabbare, bara större liksom. Känna att han suger på bra nästan. Fint. Lite till fram. Lite till. Lite till. Ett varv till på volten. Sug på lite mer lätt innerhand. Bra. Håll den traven lite till. Kom igen. Ja då. Och kan inte viktning. Låg nacke. Och så tar du med direkt. Vänsterställ. Lätta handen. Sänk nacken lite. Båda tyglarna. Där kan du möta upp med högertygen lite. Och så stämmer du av traven. Ett steg i taget. Stora klivet. Halv. Kom på volten. Halv. Och fram. Halv. Fram. Låt dem jobba genom kroppen. Pröva på. Kom igen. Lätta handen. Och så halvhalt in det där. Stämma av lite. Kom igen, trava. Jag tror att han har rätt mycket traven där. Stilla handen. Kom igen. Trava. Ja, skritta lite. Han är jätteduktig.